Just nu är min drömstad nog Stockholm, just för att jag gillar Stockholm. Men sen äldre så vet jag alltid velat bo utomlands när jag blir äldre. Men just nu ser jag Stockholm eller New York eller något sånt där. Min drömkändiskille är Chris Brown. Jag tycker han är skitsnygg och han sjunger bra och han... Jag sitter bakom alla... Alltså jag la ju typ ut på min Instagram en gång om de här sakerna. Och det var en massa som såhär, men gud han är ju slottbrian och hej ho. Men det är ju inte så att jag känner honom. Så därför kan jag inte dumma honom på vissa saker. Sen vet jag att han har gjort de sakerna. Men jag kan fortfarande crush igen för att han ser bra ut. Alltså, typ som att en kändiskille, drömseendet skulle se ut så. Men sen ser jag absolut inte bakom honom för det han har gjort. Absolut inte. Solnedgång. Jag vet inte varför, men det låter mer så här typ nice på något sätt. Helt klart boxning, för ballett skulle jag nog... Nej, jag skulle inte falla sig. Jag är mer en hård människa. Alltså inte. Eller det var jättesvårt att välja med dem, men jag är väl sån. Och det är typ med diskussion så tar jag det hellre IRL. Men samtidigt så tycker jag om att vara på internet för att jag kan typ behärska det. Jag kan göra det på ett bra sätt. Prata. Jag är mer sån som pratar, men lyssna är också väldigt viktigt. Jag tycker det är väldigt kul att ha en lillasyster samtidigt som att vi bråkar väldigt mycket. Så ibland kan det vara väldigt jobbigt, för Smilla ska alltid vara så himla perfekt hela tiden så. Så då blir det väldigt så här. Men det är ganska jobbigt, otroligt. Och jag tycker det är väldigt jobbigt att vara stor och syster, för ska man tänka så mycket längre hela tiden. Vilket kanske inte jag är jättebra på alla lägen. Så att både väldigt kul att ha någon att vara med, men sen väldigt jobbigt när det är bråk. Jag och Smilla bråkar jättemycket. Alltså vi kan typ, även om vi inte sett varandra på en hel dag och vi kommer hem från skolan så bråkar vi direkt liksom. Och då har vi inte ens pratat med varandra. Jag och Smilla bråkar med allt. Det kan vara från att hon tar min penna från skolan för att hon inte hade en penna och tycker att hon ska få väl leta upp en annan penna. Alltså såna här skittuntiga saker. Så många om dagen så duschar jag en gång, men i veckan så duschar jag varje dag, men håret så duschar jag ju typ två gånger i veckan. Och annars är kroppen så gör man ju varje dag.